Hallå på er! I'm back. Back in camera, eller back behind the camera, eller in front of camera. Ja, något åt det hållet. Det var lite tyst från mig ett tag. Jag håller ju på med det här projektet. Det har publicerats nu, så ni borde inte ha missat detta. Ja, nu är det helg igen. Veckorna går skitfort. Jag vet inte riktigt vad dagarna tar vägen. För ett tag sedan så sa jag liksom bara, men nu är det 3 månader kvar tills jag ska flytta. Och nu är det snart 2 veckor bara kvar. Så jag är inne på mina 2 sista veckor nu, från och med söndag. Och sen så blir det flytt till en ny lägenhet och nytt content kommer växa fram. Det är inget roligt att filma någonting hemma. För det är bara flyttkaos där hemma, om man säger så. Det är flyttlådor överallt, det är stökigt. Så det blir liksom inget roligt att ta och filma någonting där heller. Så jag tänkte, jag gav mig ut på en promenad. Satte mig under en björk. Ja, jag bara kollade så det var björk. Så ja, det var en björk. För det var väldigt soligt, varmt i solen. Så att, jag tänkte, jag satte mig i skuggan lite en stund. Jag tänkte jag skulle stanna upp och prata lite mer. När jag ändå var ute och sådär. Flytten är på gång. Sommaren är här. Jag är inte smittad av corona än. Nej, men ja... Hur mår ni alla andra där ute egentligen? Jag hör inte så mycket från er så att säga. Eller inte på ett tag i alla fall. Det är ju mer när jag lägger ut någonting så hör jag någonting mer från er och sånt där. Men jag funderar på, jag har lite grejer på gång. Jag ska ju förbättra versionen av YouTube-bikten. Och då måste jag skaffa lite nytt material. Jag ska be min vän Daniel fixa detta. Han som jag gjorde... den här trailern, introduktionsvideon. Så vill ni se de videosarna så ska ni gå ner i länken i beskrivningen så hittar ni kanske båda två där. Jag länkar båda två där helt enkelt. Så den har vi jobbat med ett tag och nu är tanken på att jag ska göra någon trailer till min kanal och sen en liten filmsnutt av YouTube-bikten som kommer bli lite bättre content. Jag kommer ha ett upplägg på dem nu fram igenom och då blir liksom annat där. Så att jag tänkte att det kan bli riktigt bra, tänker jag. Så att det kommer jag lägga lite energi på. Samtidigt så tar jag tillfällig akt och gör lite sådana här vloggar med nu. Så det är lite svårt för det händer inte så mycket fortfarande liksom. Så det är inga äventyr. Jag menar jag skulle åka till Norge förra veckan. Det blev liksom ingenting med det så det är ju skittråkigt. Men man får se det positiva. Det blir, förhoppningsvis så blir det en bra sommar här i Sverige. Och det blir varmt och gött. Så att det blir så mycket grillat och sånt där. Sen kommer ni få följa med mig mycket på äventyret i Turbo. Alltså, det är ett jättefint ställe. Folk som tycker att varför ska jag flytta dit för? Ja, men jag tycker det är jättefint. Jag ska visa er där hemma i datorerna, mobilerna, tv-soffan och vad det nu är. Jag ska visa er att Turbo är riktigt fint och... Jo, men jag tycker det. Det är båtar, det är kanalen. Det är liksom en sommarort liksom. Det är klart vintern inte är så rolig men det är ju så på alla orter. Så att jag tänker ni kommer få se en liten filmsnutt där jag är uppvuxen ifrån. Min tanke var väl att göra en dokumentär också. Det kommer också, alltså det är så mycket arbete. Men just nu så lägger jag inte energi på att börja med någonting bara för att jag ska flytta. Och då vill man ju ändå stadga sig där och sen kan man skapa content. Sen har jag en person som kommer bo i samma hus. Och om han är villig att vara med så kommer vi nog starta någonting ihop. Så vi får se. Om han är sugen. Ja, jag tror han är rätt sugen. Det kommer nog bli mycket träning med honom tror jag. För det är det han är mycket inriktad på. Och då kommer jag också vara med och göra lite sånt där. Så att, jag tror vi kan skapa någonting ihop där faktiskt. Så jag tror faktiskt det kan bli riktigt bra. Så jag längtar som fan nu och jag bara väntar ut tiden här i stan. Jag är ju lantis så att jag gillar ju att vara på landet. Men samtidigt, jag är nära för din familj, så det är ju gött. Ni som är nya här då. Jag har inte pratat med er, det har ju kommit nya till och från hela tiden. Välkomna till kanalen, hoppas ni kommer trivas. Och vill ni vara uppdaterade mer om mig så går ni in på min Instagram och följer mig där. Där heter jag också Rasmus Wadén. Så det är bara att liksom gå in där och följa och så, för jag uppdaterar oftast den dagligen. Hur som helst. Ni får ta och kolla på mina senaste videor som jag har lagt ut så länge. Och så kommer det... förmodligen några bra grejer fram igenom. Tanken är väl, ja just det här. Vi fick över 15 likes på den här videon när vi var i Tiveden. Så där kommer vi alltså
göra en del två. Så jag ska bara få med mig Anton på det här nu och så ska vi göra något galet. Eftersom många tyckte om den videon. YouTube-bygden är också omtyckt så att ja, den kommer bli bättre. Så den vill jag lägga energi på. Det är lite mer i mitt egna content. Det är liksom som ingen annan har gjort. Så liksom, allt handlar om mig och vad som händer i min vardag. Som kommer vara klippat till små klipps här. Det kan bli kul. Hur som helst, så länge. Ni får det så jättebra. Följ mig på Instagram. Följ mig på fan. Alltså jag kommer av mig hela tiden. Följ mig på Instagram, YouTube, Snapchat använder jag inte så mycket längre, så följ mig inte där. Vill ni bli kompis med mig på Facebook, blir det. Ha det gött så länge, så att jag går och vandrar vidare.